Life Jungle tillsammans med Danne och Davan. Oj, oj, oj. Double D! Double D! Det är slagsmål i bakgrunden, ser jag. Va? Slåss? Ja, det är slagsmål. Det är någonting i vattnet. Oj, det där är en lax, är det faktiskt. Den, den vill äta på oss nu. Oj, det där, den... Nej, jag vill äta! Den satt sig i båten, den satt sig i båten. Nej, vad bra! Skift! Danne, skift! Nej, jag tycker han vill bara mysa. Men Danne, du kommer dö! Han vill bara mysa! Så himla arg, du får sitta kvar i båten och tänka på dina synder. Nu, visst är den fin? Jag kallar honom Kent. Okej, Kent. Nej, men jag tänkte så här, förra videon... Ja, tyvärr kan man göra det. I förra videon så gick vi in här, jag och David. Och det är så att det har blivit massa fel på den här kartan. Så nu är vi tvungna att starta om. Så att vi har tyvärr inte kvar några skatter eller någonting sånt. Nej, typ så jag har faktiskt... skatter i det här spelet! Oj, oj, oj. Ja, det är som sagt, Dan har ju ingen aning om någonting här just nu. Men det är så... Ja, på axeln, det är ju fantastiskt. Ja, den är jätteliten, är den. Men hittar du den? Kom den bara hit här? Eller nej, den bara kom och blev kompis med mig. Oh my god, jag vill också ha en hytta! Men vi kommer då hitta en, Danne, tror jag. Nej, Danne, akta dig, det är farligt i skogen, Danne. Ja. Okej. Okej. Har vi straffat? Ja, det är lite fjärde. Oj, jag vill egentligen ha sängar. Ja, men okej. Vart ska du någonstans? Hej då, Danne. Som jagar fjärde. Nej, gasellen får ont. Nej, vad gör ni? Men det var så elaka myror här. Jaha, alltså, det var fan den där gasellen. Alltså. Jag hade en plan och så kaosade det som vanligt i det här alltså. Nej, nu flyr vi, kom här hörni. Följ efter mig. Åh nej, nu kommer vi. Nej, nej, nu får vi ta ignorera den där. Så. Nej, så har vi lite kolibri. Nej, spring där. Jag skyddar dig. Jag är förvirrad. Nej, galen. De är galna. Okej, spring. Vi ska upp här för den här, för idag så ska vi faktiskt upp på det här berget. Okej. Idag händer roliga saker på berget, ska jag säga, vänner. Så det får ta lite lugnt här. Man kan, för det är mörkt och man kanske kan trilla. Ja. Du måste akta vart man sätter knäskålarna. Ja, akta vart man sätter era knäskålar nu då. Jag kommer inte sätta mina knäskålar i ett hål. Nej, det hoppas inte. Jag hör på den här vännen är faktiskt riktigt. Jag bara nej, men... var pinsamt, så gjorde jag inte. Så, här ska vi vara idag och titta lite. Pusen. För jag har sett att här finns det en bro till lite bus. Okej. Okay. Då kommer Army Ants, vi måste mörda dem, så jobbiga. Mörda Antsen. Nej, men du håller på att putta ner men mig. Antsman! Åh oh, gud, jag är så uschebuschig nu. Oh. Ja, det är jättejobbigt när de beten. Ja, jag ser att det är någonting där borta, men jag tänker att vi kan gå bort hit först. För att den här såg vi i förra videon, de här jättefina träkojorna. Och så tänkte vi bara att... Alltså, det är en orm där nere, tror jag. Jasså? En jättelång orm. Nej, men du vet, Anna. Alltså, du vet David hur det är. Och zombies här också! Nej, zombies, det är inte okej. Okay. Det är inte okej. Okay, vänta, vart gick ni? Var skulle vi? Vi ska ner här. Förlåt. Så då tänkte jag, kan du visa för tittarna hur det ser ut här uppe i de här fina träkojorna? Ja, och det är här inne. Hej, gull. Nej, men det är ju sådana som bor här! Ja, de är jättefina. Det säger, vad heter det? Ja, de är sittig. Ja, det är en sittig. Jag tänkte att, ja men här finns det ju en säng. Jag tänkte, om ni vill logga ut lite snabbt så kan jag sova. Ja, det låter jättebra. Jag gör det. Så. Spara och avsluta. Ja. Okej. Nu är ni välkomna in igen. Gillar du Minecraft? Men jag tycker att det är okej. Okay. Ja, men det är bra. Jag kan, vad mycket betyg ger det? Mustache har anslutit till denna realm, ja. Nej, men så det här var jättekul och liksom att det finns så här människor som bor ute i djungeln och är jättefina. Ja. Så det är som vanliga åsbergare. Man snor deras grejer nu. Ja, men Danne, du kan inte bara sno grejer sådär. Någon annan sno grejer också. Ja, det är jag som gör det faktiskt. Fråga om man får ta. Jag vill ha tofterna från Dying vill jag gå och bära på. Oj, han är ett järnsvärd då. Men jag har en pilbåge, jag kan skjuta. Oh, nice. Jag kan sutta dem. Sutta pilbågen! Knack, knack. Jag kastar pilbågen på dem. Titta, hon har en korg. Hon är jättefin. Hon håller en korg. Och det är typ äpplen i eller någonting. Ja. Vad jättefint ju. Här låg det skräp. Ja, det var äpplen i den där, ja. Gud, och de var så snygga med animationer. Cool. Det där den här kartan liksom var deras A och O. Fina djur med fina animationer, må jag säga. Ja, deras säger det är jättecoolt. Jättecoolt, tycker jag. Ja. Ja, nej, men så här såg det ut. Kolla den där fågeln nere! Vänta, vadå? Oj, det där är ju den där lilla fågeln som vi pratade om. Mm, tokalliknande. Ja, den som dog i förra avsnittet, men det är min kompis. Ja. Vet du, den heter Hornbill. Ja, just det, Hornbill. Yellow Hornbill. Det är Sassoo! Precis. Jag har lärt David allt jag kan, så är det med det. Det är ju fantastiskt. Men jag såg ju också den här.
här ja, så är det liksom lite misstänksamt. Jag tänker att det här ska börja. Nej, men jag vill inte veta av dem där förut. Alltså. Jag tänker att Danne, han kan ju ta och gå först här och inspektera. Ja, du var ju så spänd inför skatten och sådär. Så nej, tänkte jag att, är det tempel? Ja, så jag måste gå in där. Jag har ingen aning faktiskt. Jag har bara sett att det finns liksom... Jag har en liljekonvalj. Det är min mammas favoritblomma. kan jag sitta fram den någonstans? Nej, du kan kasta på ut gräs, den. Och så på gräs så kan men du säkert kan, sitta. Den ska jag inte kasta ut. Den ska jag ligga med någonstans. Ja, ge den till mamma. Är det en liljekonvalj? Det var ju fint. Ja. Ah, nej, ah, okej, okay, ah, det var okej. Okay. Mm. Jag tror det är en fälla här. Nej, du får testa, du får gå in och kolla. Oh, nej. Jag vågar inte. Ah, nej, nej, ah, nej, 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 chilla lite grann. Jag är chillar, okej. Okay. Ska vi öppna den här kistan? Ja, Danne får vi göra det. Oh! Danne får, gå längst fram, Danne, får du göra. Och så, gå längst fram, Danne, så får du öppna. Hej då, Danne! Nej, vad är jag hade allt med en misstanke. Jag visste att det skulle vara för bra för att vara sant. Jaha, just det. Också där med det här. Wow! Skattgömma! Alltså, jag är för smart. Åh, jäklar, vilket hål! Jag förstod sig av den här. Då fick jag massa ägg. Oj, den där vet jag inte om jag vågar. Men som sagt, den här kartan är trasig. Man ska få så här fina samlarprylar egentligen. Aha. Ja. Vi kan lägga in en båt här. Så kommer någon en vacker dag och bara, åh, ekbåt. Vilken, ja, precis. Vilken fin. Ja, lycka till. Jag måste ta en grej. Gud vad nervös jag blev. Supertempel alltså. Ja. Så den här vet du, kartan, jungle, men wildlife jungle, den är liksom inte till för att vara på realm. För just nu har jag den på en realm. Ja, den är ganska buggig då. Ja, tyvärr. Så alltså, att förra gången så körde David Alon. Jag har några diamanter. Så har jag två stycken ägg nu som jag kan spåna golden frog. Jaha, ja, för det märkte jag också. Som sagt, det är fel. Så egentligen ska du ha en samlarpryl. Du ska ha en skatt egentligen, men den är trasig i den här kartan då, som sagt. Det funkar bra på single player / LAN. Jag tycker det var coolt. Ja, vi blir glada. Nej, men han slog mig på käften! Nej, jag vill inte slåss med djuren. Jag är pacifist här, ja. Måste mörda den. De är så dumma. Här, Danne, jag har lite present till dig här. Nej, titta inte. Här är en skylt. Är det? Vad står det? Panda Tree Shack. Ja! Va? Jaha, då går vi dit. Oj. Bebis! Titta, i deras naturliga habitat har vi en liten bebis och dens mamma ska äta kött. Jag vill inte pandan, jag vill se pandan. Men vart då? Ja, vi måste nog följa de här facklarna, tror jag. Jag springer att vi har! Men du har sprungit jättelångt framför. Pandasök. Jag vet inte vart jag är nu, ta bort mig! Jag vet inte om vi går rätt nu, Danne, men vi får hoppas på det bästa. Det kommer en apa efter dig. Hörrni, det är någonting här! Bä! Vad den som lät! Okej, ska vi... Det är inte okej. Varför ska ni anfalla oss för? Vi har inte gjort någonting. Vi bara går här och invaderar er djungel. Ni behöver inte vara så arga. Oh Jesus, vad är det som triggar dem? För vissa låter mig vara i fred. Är de inte hungriga eller? Ja, kanske. Jag vet inte. Kan man ge dem kött och så blir de lite bro? Panda Shack! Vad är Panda Shack för någonting? Yay! Dit ska jag. Står det? Be nice to the pandas. Ja, det måste man vara. Ja, det ska det. För Japan vill du sitta på min axel. Vad heter han? Kung Fu Panda. Jag tänker att vi kan komma på hans namn. Nej, vad fint. Ja, han heter Poo. Men de här är ju liksom, det är de finns ju redan i Minecraft. Gör de? Finns det pandor i Minecraft? Ja, det är nytt nu, vet du. Oh my god. Oh my god. Yes. Yes. Det är nice to pandas. Nu blir de kära. Nu ska de ge barn. Oj, blir det barn? Nu pussas de. Nu vill jag se en bebis. Nu kommer bebis. Oj, liten. Det gick ju jättefort. Tänk om ni så här fort med pandor i er. Ja, då ska de inte vara utrotningshotade, stackars små. Åh, han är en snorig. En stor. Ja, är det snisig panda? Ja, det kommer lysa sen. Där snoret passa. Snisig panda. Oh my god, kolla på den där snorig. Hur tycker jag att jag tar fram lite näsdjur så jag kan avsnora dig lite? Jag vill höra den. Ska vi snitta med tillagade torsk kanske? Tillagade torsk? Jaha, jag tror att man råttar först. High five! Kolla på det! Nej men gud, alltså du är ju värsta panda-speaker alltså. Kom! Klättra upp i trädet, jag är okay, för dig. Danne, kom! Vi klättrar upp i trädet. Okej, okay, det är ascoolt här. Det är svårt att klättra här. Det där var det bästa. Panda. Men det är lite liten, men det är så...
små apor som ser ut som... Oh yeah! Ser du, cool! Titta, oh, han var jättefrän. Här bor han, en asvis är han. Hej farfar! Jag är inte så gammal. Elder står det till och med. Ja. Snyggt. Vad har han? Han har hjälm. Jag tar en hjälm. Kom ihåg mig, den är fest! Klassiskt damn alltså. Jag är ensam här uppe, vet du. Ja, gisses. Jag ser festerna där nere. Nej, han får inte vara med. Ja. Men jag tycker att det här är ett väldigt bra opportunity att avsluta denna video tillsammans med... Vad hette han, sa du, Daniel? Farfar, okej. Farfar. Kom ihåg mig när det är fest. Inte fest. Fest, farfar. Kom ihåg mig. Ja, men som sagt, jag tänkte att vi skulle avsluta här. Så jag tackar er så himla mycket för att ni ville spela detta med mig. I'm gonna break down. Check out ladies. Remember me. All that noise. Tack så mycket för att kolla på den här videon. Tack David och Dad. Gå in på deras kanaler. Stay strong, your power. Hejdå. Och jäklar, jag tror på Stasen. Men vad gör han? Han har ju blivit crazy. Han har ju party tricks i ärmen, så att säga. Bäst varför han kan så här tricks. Ja, du.